10. 5, 4, 3, 2, 1. Kör. Start till vänster 5, 60. Vänster 5 till höger 5 minus 120. Krön till höger 6, 50 och höger 4 plus. Krön till vänster 3, 60. Vänster 3, 60. Höger 5 minus, 60. Vänster 5 minus över krön 80. Vänster 4 minus 40 och höger 3 plus. 4 minus 40, höger 3 plus. Till vänster 4 plus, 60. Höger 5 minus, lång, nyper 2. Höger 5, lång, nyper 2. Och nyper något omgående, hårnål vänster plus. Hårnål vänster plus 300. Bra Emil. Krön till vänster 4 plus, lång 150. Och dubbelvarning, litet krön 100. Fartdämpare in höger till vänster 5 minus. Kom igen. Vänster 5 minus 40 och höger 4 plus. Till vänster 5 över krön. Till höger 6 och till vänster 5 100. Vänster 5 minus 40 och höger 2 plus. 40 höger 2 plus, sten inner 50 över krön. Höger 4 minus över krön, öppnar 80 och vänster 2 minus. Vänster 2 minus, nyper till höger 2. Höger 2, 80. Höger 4, öppnar över krön, förbi hus. Till höger 6, till krön, omgående vänster 5. Vänster 5, 150. Höger 6, vänster 5 över krön, 80. Höger 6, till höger 6 över lyft, 50, vänster 2 minus. 50, vänster 2 minus, det är nitter. 60. Vänster 4 minus, halvlång. Till höger 5, 60. Vänster 5 minus över krön. Höger 6, 80. Höger 5 minus, öppnar över krön, 150. Vänster 6, till höger 5. Mål till höger 4 över krön. Höger 4 här. Bra Emil.